och vilken organisation kommer du ifrån? Jag heter Anders Persson, Linköpings universitet och någonting som heter CMIVS, Centrum för medicinsk bildvetenskap och visualisering. Och du är nu en av tre som står här framme och är nominerade till årets projektledare 2014. Hur känns det här? Mycket hedrande. Det är faktiskt jätteroligt tycker jag. Det är himla kul. Jag känner mig lite rörd sådär över att bli utvald. Ja, vad trevligt. Och om du bara kort här nu med några korta meningar beskriver projektet som du är nominerad för och vilken personlig utmaning som var tuffast för dig? Mm. Ja, det är svårt med få ord, men jag ska försöka. CMIV står för Centrum för medicinsk bildvetenskap och visualisering. Det är ett tvärvetenskapligt forskningscentra. Och det är ett långt projekt, det startade 2003. Och det är forskare som finns i en klinisk miljö mitt i universitetssjukhuset. Vi är lite udda, eller väldigt udda, för vi hör inte egentligen till någon fakultet eller avdelning så att säga på universitetet, utan vi är helt egna. Vi har egna apparater, vi gör kliniska undersökningar, undersöker mycket hjärna och hjärta på patienter samtidigt i en miljö där det bara i stort sett vistas forskare. Och idag är det 90 forskare knappt och ungefär lite drygt 40 doktorander igång. Och största utmaningen, ja, det är nog att få ihop de här totalt olika kulturerna, universitet, landsting, forskare som kan vara ganska egensinniga och ändå få kvalitet att kunna publicera i de bästa vetenskapliga tidningarna samtidigt som det är bra för patienterna. Att det du gör ska ha klinisk nytta. Det har inte varit lätt, men det har gått ganska bra. Intressant. Men då får vi hoppas att du är just den som vinner projektledare 2014. Tack. Tack.